Och där kör vi igång. Då har vi Libron Ebba Wikman som tar den. Över till Maja Wikman. Lättik börjar rulla boll här. Upp långt centralt. Lite misslyckad pass, men Tilda Berg fiskar upp den. Och Emma Monkvist på nästa boll. Östersund har tagit bollen. Lite stök och bök nere vid sargen där. Det är väl ivriga båda lagen att köra från början här nu. Då har vi Östersund som kommer på högerkanten in mot mitten, in i straffområdet och spelar, oj, en farlig boll. Bra gjort av Östersund där. Det kommer skott utifrån. Se om de hittar på rätt. Då kommer Maja Wikman upp här mittplan. Då vill Lova Engdahl ta tag i bollen. Då har vi Lina Anganty som tar fart nu. Ska trampa runt där. De gör det fantastiskt bra i försvaret. Och där har vi ett fint skott av Lina Anganty som sätter den, jag ska inte säga otagbart för den så tidigare duktiga Emma Fonse, men det var nog lite skymd där också kanske till Emmas försvar i målet. Ja, då har vi 1-0 i Rättvik Arena. Då har vi Maja Andersson som bryter högt upp. Jag ser vad hon kan hitta på då. Ut Elin Schelin som är fri och lyckas styra in den precis förbi benet på Emma Forsett till 2-0 för Rättvik. Ja, lite sur kan man tycka för Östersund som har någon full koll på att matchen strax är slut. Och där går det en slutsignal. Och vi gratulerar IFK Rättvik till seger. Det blir ett grymt, starkt, fint jobbande Östersund. Vi tackar även ni som har sett hemma och sippa på en god kopp kaffe framför TV:n. Så säger vi over and out från Rättvik Arena.